11 ekipage samlade bakom startbilen och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Bilen har släppt fältet, de är iväg invändigt. Nummer 1, Next Generation DE, som än så länge håller ledningen. Utifrån kommer nummer 4, Prins Bravur, och nummer 6, Weeping Candy. Ett Next Generation D i ledningen mitt i den första kurvan. Fram på utsidan, nummer 6, Weeping Candy. Vi har där bakom i andra spår, 4, Prins Bravur. I tredje spår attackerar nu nummer 7, Publicity Pellini, samtidigt som vi kommer till 500 meter. Den nummer 1, Next Generation D, passerar på kilometertiden 13,2. Fortsatt i tredje spår inför slutrundan, 7, Publicity Pellini, som strax landar först i andra spår. Då får vi andra utvändigt för 6, Weeping Candy, tredje utvändigt 4, Prins Bravur. I rygg på ledaren hittar vi nummer 9, Oskvallen Hornline. Sedan tredje invändigt för 10, Borja Cayenne. Fjärde invändigt 11, Trisse Balance. Som fjärde häst i andra spår har vi 2, Masana Mackay. Varvet på kilometertiden 13,9. Tuff tempo med nummer 1, Next Generation. Det är ledningen utvändigt. Nummer 7, Publicity Pellini, som nu finns i rygg på ledaren fram först i andra spår. Och 6, Weeping Candy. I spåren attackerar 2, Masana Mackay från kön. Är framme som fjärde. Men det är 2 hästar en bit före de övriga när klockan ringer och det är dags för upplopp. Litet grepp i andra spår för Åke Svanstedt och 6, Weeping Candy. Weeping Candy har kopplat grepp, har 150 meter till linjen, jagas utav nummer 2, Masana Mackay, mitt i banan. Invändigt kommer också nummer 7, Publicity Pellini. Men mot mål har vi nummer 6, Weeping Candy. Han vinner sitt fjärde lopp för kvällen. Men han vinner med Weeping Candy, som gjorde första starten för den gröna kusken från Skaraslätten. Man kan få välförtjänta klappar av ägaren också. Som jag misstänker är den gamla tränaren i hästen, som har bara tränat Kornans Galan och Konrads Commit, om jag inte är helt förlutad. Grattis! Du leder. Mer blommor. Ja. Vad visste du hur den här hästen skulle vara i lopp innan du åkte ut? Nej, det visste jag väl inte. Det var första gången jag körde någon överhuvudtaget, tror jag. Vad brukar man ha för grundtanke när man får in en ny häst i terräng när man ska starta? Är det öppet huvudlag och skor runt om eller bara fota och helt stängt, eller vad gör man? Nej, det gick med vanliga grejer. Han är ju en snäll och fin häst i träning och ja, vi kör över bara fota, för det har man gått tidigare, tror jag. När fick du upp känslan att du skulle vinna? Ja, ni anmälde. Det var klart alltså? Ja, jag tyckte att han tränade så pass bra så han borde ha chans direkt. 3,80? Alltså, jag är ingen spelare. Kunde du sagt mig? Ja, det frågade jag. Hade det blivit 5 segrar idag ifall Minus Wagner hade hållit sig på benen i V65-1? Nej, jag kändes inte riktigt 100, så ja, då blir det galopp till slut. Nej, inte fy skam med 4 heller. Nej, jag är nöjd. Grattis! Tack! Sen har vi ägare här, varav en är den gamla tränaren, va? Är det du? Jajamän. Thomas från Mellerud. Jajamän. Där kom in mormor och morfar ifrån också. Yes. Varför slutade du träna och flytta till Åke? Den hästen har varit ett problem med. Han har varit hästrädd och så vidare. Så att, och det finns mycket i han, så det är lite tråkigt att vid. Han är lite duktig än vad jag är. Bara lite? Lite mycket. Hur blir en häst hästrädd? Ja, du ska inte fråga mig, så han är född så. Vad visste du om dagens lopp när Svanstedt menade att det var klart när han anmälde? Ja, jag, som man sett, jag känner ju hästen från tidigare, så att jag var lite mer försiktig. Jag ville se först, och det gjorde man bra ut. Man gjorde ett jättejobb med. Vad fick du se som du inte har sett innan? Förlåt? Vad fick du se idag som du inte har sett innan i träningen när du har haft den själv? Ja, att han gjorde själv helt enkelt. Han har inte velat gjort någonting själv. Men nu gick det bättre? Mycket bra. Känns bra, va? Helt kanon. Grattis! Tack!
Åke Svanstedt, han vinner V3 avdelning 2 med nummer 6, Sweeping Candy. Ägarresten gör Eklund Produktion AB med flera. Här ska vi få segerdefilering i lopp 10. För fjärde gången ikväll kommer Åke Svanstedt. Den här gången sitter han bakom Sweeping Candy.